har vi cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen lämnar fältet och det blir en katapultstart av Björn Lanner tillsammans med Thomas Urberg som enkelt tar hand om ledningen. Jägersro restauranger och Öresundsportens Björn Lanner alltså tillsammans med Thomas Urberg leder in i den första kurvan. Före nummer 2, Olga Kristensen och Conny Logauer. Och direkt nu då ut i andra spår så kommer Hanna Bergsbjörk och Gyma Fastigheter tillsammans med Kristoffer Eriksson för att gå fram och sätta press på ledaren som inte ska få vara i fred där framme. Björn Lanner vänder sig om för att se vad han har konkurrenterna. Och det är på utsidan alltså Hanna Bergsbjörk och där bakom Olga Kristensen. Nummer 3, Jägersro restauranger och Öresundsportens Björn Lanner har halva längden före nummer 1, Gyma Fastigheters Hanna Bergsbjörk och Kristoffer Eriksson. Hästarna är mitt i den sista kurvan. Då smyger Conny Logauer tillsammans med Olga Kristensen ut där bakom för att försöka avgöra här nu in på upploppet. Och nu kommer attacken i tredje spår ifrån Olga och Conny. Det är väldigt jämnt in på upploppet. Det handlar om Björn Lanner invändigt mellan hästar Hanna Bergsbjörk. Och här kommer också längre ut Olga Kristensen som närmar sig. Men det blir galopp. Och då kan Björn Lanner lugnt titta sig omkring. Och göra segergest i god tid för han vinner tillsammans här med Thomas Urberg representerande Jägersro restauranger och Öresundsporten.